Hej alla fina där ute, Sean Atzi här. Äntligen är det premiär för säsong nummer 4 av Backa framåt. Nu på onsdag klockan 18.00 på min YouTube-kanal så är det ingen mindre än Sean Banan. Och det här avsnittet är lite speciellt för att det här är det första gången vi spelar in inför en live-publik. Så på onsdag 18.00 Sean Banan Backa framåt premiär. Vill också passa på att tacka Orhan Efendi för jättefin kaffe och för huvudsponsor för Backa framåt. Kärlek, respekt. Inför att vi ska köra live-publik, ge en stor applåd till min bror Sean Banan är här. Stor applåd. Det är inget att skryta. Nej, men skryt lite mer. Det jag tänkte. Jag är bara tacksam. Jag har inte jobbat på 6 månader. Han bara, varje sommar vi har 50 personer. Men han är ju också väldigt musikalisk, din pappa. Han har spelat tar, en sån här iransk, det är som sitar från Indien fast den är mycket mindre. Han har spelat typ i 60 år, något sånt.